Vänta. Det här har vi FBI som är och ska knacka på något hus. Flygplan! Titta, hon står där nu. Och nu tittar hon. Hon ser inte vem det är. Och välkomna tillbaka till en ny video här på Captain Nemos fantastiska YouTube-kanal. Vi är tillbaka i Brookhaven idag. Och som ni förmodligen har sett på titeln så ska vi ut och busa lite med folk. Vänta, är det snö här? Eller varför ser det ut så här? Det ser ut som att det är snö över hela servern. Ser ni det? Ja. Vi ska alltså idag köra Ding Dong Ditch. Ni vet vad det innebär. Vi har spelat det här tidigare och gjort det i Bloxburg. Men jag tänkte vi har aldrig testat på det här i Brookhaven. Vänta. Det här har vi FBI som är och ska knacka på något hus. Om vi gör så här. Vi ställer oss här. För jag har upptäckt ett litet hacks här i Brookhaven att du kan faktiskt stå en bit bort. Nej, jag är för långt bort. Och så ska du kunna plinga på ändå. Vänta, vi gör så här. Vi gör en ding-dong-ditch. Så tror man att det är hon som står här som kommer plinga på. Kan vi smyga? Vänta, vi ska se. Reagerar han? Vänta, det har hänt någonting där inne. Det ser ut som att det är någon som har dött eller någonting. Var det därför FBI var där? Eller har han bara somnat? Oh my lord. Vänta, vi gör det igen. Okej, vi springer förbi. Och så... Vänta, nu. Hon rörde på sig. Men vänta, den där killen kryper ju omkring det. Ja, hon öppnar. Vänta, okej. Hon har ingen aning om att det är jag. Ska vi göra det en gång till? Flygplan! Titta, hon står där nu. Och nu tittar hon. Hon ser inte vem det är. Hon står och vaknar nu, ser du det? Okej, hon går bort lite. Vi håller koll på henne där. Nu kutar vi. Och så kör vi en gång till. Nu. Oh. Okej. Vänta. Yes. Hon går på. Om ni inte redan gör det, tryck här på prenumerera-knappen. Hjälp mig att nå 20 000 prenumeranter på kanalen. Tillsammans kan vi göra det. Om alla ni som tittar säger åt varsin kompis, säger åt mamma, pappa, alla ni känner att prenumerera på kanalen, så kan vi tillsammans nå 20 000. Och då kan vi göra mer såna här Ding Dong Ditch-videos också. Så se till att göra det om ni inte redan gjort det. Prenumerera på kanalen. Vi gör en liten spam så hon verkligen... Hon ser nog inte att vi... Tog bort huset. Där var vi i bastun. Spräng! Okej. Kan vi köra på den här direkt då? Bara för att. Vi kör Ding Dong Ditch. Ska vi se. Är det någon hemma här ens? Nu de här som var i förra huset sätter sig och tittar på mig nu. Hörrni, det verkar inte som att det är någon hemma här. Eller är det? Vi testar en gång till. Hallå? Någon hemma? Ingen hemma. Oh, men vänta här då. Vi ska se, vem är det som bor här? Larifa Gamer. Är det någon av er? Nej, det verkar inte vara. Nu börjar de också köra Ding Dong Ditch. Jag kanske har skapat en ny trend här i Brookhaven. Vi tar och hoppar in i en bil och så letar vi. Eller en rullstol vart det. Vi letar efter vårt nästa offer. Finns det något mer hus? Vi har ett på sidan där. Det är lite dåligt med hus här nu. För det är inte så många på servern som har spanat in sina hus. Här har vi dock en kyrka. Kan man köra Ding Dong Ditch på en kyrka? Nej, den kan man bara gå in. Ja, okej. Vi måste leta efter ett nytt offer att... Ding Dong Ditcha på. Men vänta här nu. Vad är det som händer här? Det kommer... asmånga olika bilar och vans. Okej. Vi ser den där tjejen. Vem är det som bor vart egentligen? Kolla här, är perfekta gömstället hörni. Kan vi då plinga här från vår guld? Vänta, kan jag? Jag måste vrida kameran så. Nu ska vi se. Nej! Men okej, vi gör som så. Vi kutar hit. Vi ställer oss här. Härifrån kan vi. Så vi skulle kunna stå här inne. Det är precis som vi inte når. Vänta, där knackar på. Hörde du det? Okej, vi gömmer oss. Det värsta är att de kan se min lilla frisyr här. Men vänta, är det någon hemma här ens? Nej, det verkar inte som det. Okej, vi kollar runt. Vi behöver ju hitta någonstans där är folk hemma. Han har ställt gräsklipparna här i alla fall. Okej, vi kan spela... vänta, vad är det här?
sitter på taket. Ah, det här hade varit en lite spännande ding-dong-ditch om man då springer och knackar på och sen hoppar du på taket. Kan jag komma in här nu? Nej, de har stängt ut mig. Kan man hoppa på en bil upp? Frågan är om jag ens kan göra det. Nej, det kan jag inte. Så nu har Rollheim stängt ut oss här. Kan vi göra en knackning härifrån? Vad ska vi se? De såg att det var någon, men de vet inte vem det är. Okej. Vart tog de vägen? Vi har ingen riktigt bra vinkel här, ser ni det? Men vi har det bästa gömstället någonsin. Okej, vi knackar på en gång till för att se om de nu reagerar på det. Jag måste ställa mig här kanske. Hur ska jag kunna nå? Nu. De hör att det är de som knackar. Det är som står och skjuter där in. De här är ju helt olagliga, de här två. De har ingen aning vart jag är. Hon håller på och leker med en boll. Och jag står här och gömmer mig i buskarna som en annan konstig jöns. Undrar om de vet att jag är här. De hoppar alltså in i bilen. De har snott en massa pengar och grejer där också. Det verkar som att de ska dra nu. När de drar. Han är på att backa på mig. Precis när de ska dra, då kutar vi in. Nej! Jag som skulle försöka smyga mig in. Nej! Men det var ett bra Ding Dong Ditch, det måste jag erkänna. Den var riktigt, riktigt bra. Kolla om det är någon hemma här nu. Då springer vi runt hörnet bara. Vi gör en liten enkel bara runt hörnet för att se. Kan det vara någon hemma? Det är svårt att se om folk verkligen är hemma eller inte. För att om de är hemma så håller de sig oftast liksom inomhus. Vänta, här var det ju öppet. Okej, så vi har alltså, eftersom det var öppet så har vi inte brytit oss in. Vi har bara tagit och kikat lite här, vad som finns. Vänta, vad är det här för något? Är det en hiss? Det är ett glasgolv. Det här måste ju vara någon riktig lyxvåning. Så hörni, det här är inte olagligt. Det är helt okej i och med att dörren var öppen. Så jag är bara här och kikar lite nu. Men jag kom på det att vi kanske skulle försöka ta oss ut så att inte ägaren kommer hem, för det... Det vore ju konstigt om jag var här. Det här har varit en konstig Ding Dong Ditch. Jag ska ju inte vara här inne, hörni. Vi gör så här. Vill ni se mig fortsätta med den här serien Brookhaven, kanske göra en part 2 där vi försöker smyga oss in hos folk, så tryck jättegärna en tumme upp, kommentera här nere, så fortsätter vi på den här videon. Så här, om ni nu vill göra det, så kommentera, tryck tumme upp och prenumerera om ni inte redan gjort det, så får ni se om jag lyckas ta mig ut härifrån eller hur vi gör. Tusen tack för att du har tittat. Vi syns nästa gång. Hejdå!